mamma här. Kan du säga mamma? Hailey betyder ju allt, det gör hon. Med henne så kan jag se det positiva allt och inte bara det negativa. Tut tut! Tut tut! Alltså jag är ju fortfarande ung i sinnet. Så det gör ju mig till en liten annorlunda mamma. En bra mamma ger tid för sina barn och ger kärlek. Det var en bra mamma är. Ska du bada nu, Hailey? Bli ren och fin. Att vara mamma till ett barn, det har ju fått mig inse så här, typ, vad fan tänkte mina föräldrar på? Ja, men vad är hennes schampo? Men du vet, men om du kollar på en av de där 1-3 lådorna så kanske du hittar den. Jag växte upp med min tvillingssyster, min lilla syster, min mamma och min styrpappa. Min barndom är någonting jag nog inte hade velat Hailey gå igenom. Eller några andra barn. Så ja, den var svår. Bada, kolla. Bada. Min mamma, hon var ganska sträng. Och min styrpappa, han var inte den personen som han kanske borde vara. Det är inte farligt. Jag vet att de älskade mig. Men jag tror inte kärleken var tillräckligt stor för att de inte skulle skada mig. Min räddning var nog att jag kom till en viss punkt där jag kände liksom att jag vill inte leva så här. Jag vill verkligen inte leva så här. Och då kände jag liksom att det är dags att jag liksom ringer socialen. Det är dags att någon som i alla fall jobbar med det kanske kan hjälpa mig att komma härifrån. Så socialen har varit min räddning. Jag ser min mamma och min syrpappa som ingenting. De finns inte för mig. Jag har inte tänkt på dem på jättemånga år. Så jag, om jag ska vara ärlig, så känner jag ingen sorg för dem. Alltså att jag inte pratar med dem. Jag är mest glad att jag inte har någonting med dem att göra. Yes. När jag var 14 år gammal så flyttade jag till min fosterpappa. Som nu är min adoptivpappa. Och han har ju vänt allting för mig. Så idag mår jag ju mycket bättre.